Så varmt välkomna till den här föreläsningen, masterclass som vi kallar det här på Social Innovation Summit, där vi ska få höra intressanta personer som diskuterar kring ett ämne. Agenda 2030. Det handlar om vår gemensamma framtid och hur vi ska skapa ett uthålligt samhälle i alla dimensioner, både den ekonomiska, den ekologiska och den sociala. Men hur ska vi göra detta? Ja, det finns visioner, det finns mål och det finns de som jobbar med det dagligdags. Det vi ska göra nu, det är att vi ska få både veta mer om Agenda 2030 och vi ska få olika perspektiv hur man från lärarhåll, forskarhåll, från näringsliv och från andra delar faktiskt också vara med och bidra och tänka kring Agenda 2030. Så först kommer vi ha olika presentationer och därefter blir det ett panelsamtal. Och sen kanske ni i publiken också vill vara med och ställa frågor och det är ni varmt välkomna att göra. Men först ut så är det Lars Bryntesson och han är ju departementsråd i Finansdepartementet. Och Lars, först ger vi honom en rungande applåd. Välkommen till Malmö. Tackar. Och Lars, du har fått uppdraget att sätta oss på kartan lite. Agenda 2030 och vad detta är för någonting. Varsågod. Tack så mycket. Jag ska göra mitt bästa. Roligt att vara i Malmö. Jag är själv uppvuxen i den här staden. Och nu när vi har Social Innovation Summit här så är det väldigt roligt att kunna vara med. Både igår och på det här seminariet idag. Jag heter Lars Bryntsson som sagt och jag jobbar idag på Finansdepartementet. Om vi sluter ögonen och funderar på vad vi befinner oss i för värld så vet vi att ett stort land i väster är det just nu presidentvalskampanj. Och vi kan nog förundras över att det som var politisk lyteskomik för några år sedan är nästan huvudbudskap i den valrörelsen nu. Vi har en stigande oro i världen, vi har växande nationalism, vi har ökande polarisering. Och i den världen kanske det finns en sak som är viktigare än något annat för politiken. Och det är att sätta hopp och framtidstro i centrum. Politikens ansvar för att få människor att längta till framtiden kanske är viktigare än någonsin. Det är i den kontexten man ska se Agenda 2030. Där ska jag börja med att påminna om det som Ban Ki-moon, FNs generalsekreterare, uttryckte i samband med att den här agendan arbetades fram under 2015. Ganska ödesmättade ord om att vi som lever nu, vi är den första generationen som faktiskt har möjlighet, om vi vill, att utrota fattigdomen. Och vi är sannolikt den sista som kan stoppa klimatförändringarna. Två väldigt tydliga budskap som både kan väcka hopp och en utmaning för oss alla som lever nu. Det här startade egentligen långt tidigare inom FN. Ni kanske känner till en del av Brundtlandkommissionen 1987. Det var den tidigare norska statsministern Gro Harlem Brundtland som ledde en kommission. Levererade en rapport som handlade om vår gemensamma framtid. Och där startade väldigt mycket av arbetet kring hållbar utveckling, hållbarhet på olika sätt. Det var en Rio-konferens som FN ordnade som är välkänd 1992. Och då slog man fast en hel del runt det här med ekonomisk, ekologisk och socialt hållbar utveckling som det hette på den tiden. Det fanns också ett arbete på 90-talet, inte minst här i Sverige, runt Agenda 21. Ett särskilt projekt som leddes direkt från regeringen. Anna Lindh var en av de ministrar som var ordförande i den nationalkommitté som ledde det arbetet. Det var ett särskilt projekt, det var mycket pengar. Det ledde till att man i väldigt många kommuner, i stort sett i alla, hade särskilda Agenda 21-samordnare. Det blev sedan miljösamordnare, hållbarhetssamordnare och mycket annat. Man fick in hållbarhetsfrågorna, framförallt miljötänket, i arbetet i kommuner och runt om i Sverige. Ett viktigt uttryck från den tiden det var att det handlar om en utveckling som ger oss möjlighet att tillgodose dagens behov utan att äventyra kommande generationers möjligheter att tillgodose sina. Ett ansvar för framtiden. Nu har vi Agenda 2030. En fantastisk dagordning som just handlar om det här med att skapa hopp om framtiden. Hopp om en bättre framtid och gemensamt för hela världen. Den antogs av samtliga stater på ett toppmöte i samband med generalförsamlingen i september 2015. Det var ett enhälligt beslut. Den här agendan är vägledande för de beslut som FN ska ta framöver och det som världens olika länder ska fatta under de kommande 15 åren. Här pratar vi om ekonomisk, social och miljömässigt hållbar utveckling.
ekologiskt har bytts mot miljömässigt. Det kanske är lite lättare att förstå sammanhangen. Men det hela tiden handlar om odelbarheten mellan de här tre bitarna. Och om vi bortser från den ena så är det ingen större idé att jobba med de andra. Alla tre måste lira samtidigt. Vi måste fungera långsiktigt både ur ekonomisk, miljömässig och socialt hänseende. Den här agendan innehåller 17 mål. Ni som är intresserade av det ska sedan få en beskrivning av de målen lite mer detaljerat om inte ni kan ha tillgång till dem redan, men jag har med mig den beskrivning av varje mål som finns. Det första målet handlar om att avskaffa fattigdomen i alla dess former och sen täcker den väldigt mycket som just har att göra med social hållbarhet och ekologisk, miljömässig hållbarhet och ekonomisk hållbarhet. Det 17:e och sista målet handlar om hur vi ska jobba. Att vi måste mer utav partnerskap, vi måste samverka mellan det offentliga, civilsamhället, inte minst näringslivet för att nå de här målen. De här 17 målen är i sin tur indelade i delmål. Det är 169 stycken. De tänkte jag inte kräva av att ni skulle lära er här och nu. Men de 17 är ganska bra att ha en bra bild av och det ska ni få sen. Här ser ni de sammanfattade på det sätt som de också getts ikoner. Det är faktiskt en svensk som haft FNs uppdrag, Trollbäck heter han, att ta fram de här ikonerna. Och där sammanfattar man allting då från ingen fattigdom, ingen hunger, god hälsa och välbefinnande, god utbildning för alla. Flertal av de här målen drev Sverige väldigt hårt, till exempel det här med jämställdheten var en svensk profilfråga. Mycket annat var också viktigt för oss i Sverige. Och i de utvärderingar som har kommit hittills ligger ju Sverige väldigt högt naturligtvis i hur välutvecklade vi är. Men vi har också i vårt land brister, det finns saker som vi måste ta tag i och det ska vi göra under det här arbetet fram till 2030. När man lanserade det här beslutet så var Sveriges statsminister på plats. Han uttalade väldigt tydligt att Sverige ska ta en ledande roll i genomförandet av Agenda 2030. Det är förpliktigande på hemmaplan och det är också ett internationellt ansvar. Det är många länder som ser upp till Sverige och tycker att vi är en förebild när det gäller välfärd och mycket annat. Men vi har också som sagt varit en del att själva ta intryck och förbättra. För det här ändamålet så har statsministern bildat en högnivågrupp. Det är statsregeringschefer från 8 andra länder som tillsammans med Stefan Löfven ska gå i spetsen för genomförandet. Och där finns namn som Angela Merkel i Tyskland, men också länder som Östtimor som är av en helt annan karaktär. Colombia, Brasilien, Tunisien, Sydafrika, för att ta några andra exempel. Arbetet med att genomföra den här agendan 2030 är nu prioriterat av regeringen. Och jag ska om en stund ge er den beskrivning som står i budgetpropositionen inför 2017. Ansvaret i regeringen är fördelat så att utgångspunkten är att alla statsråden, alla 23 statsråd, har ansvar för Agenda 2030 i de ramen för deras ordinarie ansvarsområden. Så man kan säga att hela regeringen är ansvarig och alla departementen förutsätts nu jobba med Agenda 2030 och odelbarheten i de här tre dimensionerna. Ekonomisk, social och miljömässigt hållbar utveckling. Och det arbetet jobbar jag med att koordinera från Finansdepartementet där vi ska stödja de olika departementen i just att komma framåt på det sättet. Sen har då vår minister för internationellt utvecklingsarbete och klimat, Isabella Lövin, också vice statsminister. Hon har ett särskilt ansvar för den internationella implementeringen av Agenda 2030. Där finns det flera redskap som också utvecklats i samband med att agendan togs fram i FN. Civilminister Ardalan Shekarabi, min minister, är den som ansvarar för samordningen av den nationella implementeringen. Och det beror på att han är dels kommun- och landstingsminister. Mycket av det här ska ju ske ute i kommunerna. Och det är Ardalan Shekarabi som i regeringen har ansvaret för just kommunkontakterna. Men sen är han också ansvarig minister som civilminister för förvaltningspolitiken. Och det är kanske inte det som man oftast talar om i olika sammanhang, men det är ett väldigt viktigt område. Därför att förvaltningspolitik handlar om bland annat hur regeringen styr sina myndigheter. Och är man förvaltningsminister då har man ett stort inflytande på de generella regler som gäller hur myndigheterna ska styras. Och det är ju väldigt viktigt när det gäller detta med att nu göra en omställning till hållbarhet. Att ekonomisk, social och miljömässig hållbarhet ska också prägla myndigheternas arbete. Och då blir civilministerns roll som just förvaltningspolitiskt ansvarig i regeringen väldigt viktig. Det blir också skälet för att samordningen ligger just på honom. Regeringen beslutade redan i våras i mars att tillsätta en särskild delegation för Agenda 2030. Det är inte den som jag jobbar åt, jag jobbar i departementet. Delegationen är en särskild myndighet som finns under ett antal år fram till och med 2019. Och de ska stödja och stimulera arbetet med att genomföra agendan. De ska här till våren 2017 lämna ett förslag till en handlingsplan.
Både utifrån vad de bedömer att man behöver vidta för åtgärder för att Sverige bättre ska uppfylla agendan och framförallt hur vi ska jobba för att få genomslag för agendan under de år som ligger framåt. De har också ett särskilt uppdrag att lämna förslag på digitala lösningar som kan utvecklas för att främja informations- och kunskapsspridning om hållbar utveckling generellt. Vi tror väldigt mycket på exemplets makt. Goda exempel, innovativa samarbeten, både när det gäller miljömässighet och när det gäller sociala innovationer inte minst. Det sociala området är jätteviktigt på den här, i det här sammanhanget. Delegationen ska också bedriva sitt arbete i en bred dialog med bland annat myndigheter, kommuner och landsting, civilsamhället, näringslivet och forskarsamhället. Och den där breda dialogen vet ju att delegationen jobbar väldigt intensivt med just nu. Bjuder in till möten, har en dialog, vill göra folk delaktiga. För delägarskapet, att vi måste ta ett ansvar gemensamt för Agenda 2030-genomförandet, det är en bärande tanke genom allt det här. Jag ser ni kort i delegationens sammansättning. Och Johan som idag är här i sin egenskap av vd för global utmaning, han ingår också i den här delegationen. Det är namnkunniga personer, personer som är debattörer som har utmärkt sig på olika sätt för att vara förkämpar för hållbart tänkande. Parul Sharma som är jurist och människorättsaktivist, hon är ordförande i den här delegationen. Johan Rockström känner ni igen. Ingrid Pettersson är vd för Forma som är en myndighet. Johanna Sandahl är ordförande i Naturskyddsföreningen. För att nu ta några exempel. Mattias Klum känner ni igen från hans fantastiska naturfotograferande som ofta visar sig tv på andra sätt. Ida Texell, för att inte glömma bort henne, hon är räddningstjänstchef i Attunda i Stockholmsområdet. Och räddningstjänsten jobbar ju inte bara med att släcka bränder, den jobbar framförallt med att förebygga bränder. Och det förebyggande arbetet är viktigt i det här sammanhanget. Så det är en väldigt namnkunnig och väldigt stark delegation som fick det här uppdraget att jobba fram den här handlingsplanen. I regeringskansliet, parallellt med att delegationen jobbar, så har vi då jobbat fram med att det nu måste också börja i regeringens arbete mot myndigheterna präglas. Och då står det så här i budgetpropositionen inför nästa år. Det fortsatta arbetet med att genomföra Agenda 2030, både nationellt och internationellt, är prioriterat av regeringen. Agendan är omfattande, vilket ställer krav på att regeringens kommande insatser är verksamhetsanpassade och utformade utifrån en analys för respektive utgiftsområde. Det kanske är lite fikonspråk för oss dödliga, men det innebär att varje departement måste göra en analys samlat om vad man nu måste göra för att bli bättre på att uppfylla agendan. Det är viktigt att både statliga och icke-statliga aktörer, till exempel arbetsmarknadens parter, forskare, kommuner, näringsliv och civilsamhälle, engageras och deltar vid genomförandet av agendan. Det här är vad regeringen har sagt till riksdagen i samband med budgetpropositionen senast. Det vi jobbar nu inom regeringskansliet är att vi parallellt med Agenda 2030-delegationens arbete gör en hel del insatser. Det utgår från att Agenda 2030 inte är ett projekt vid sidan om. Jag nämnde ju tiden Agenda 21 var en väldigt stor satsning. Men det var särskilda pengar, det var tidsbegränsat, det var ett projekt vid sidan om. Det blev särskilda Agenda 2030, Agenda 21-samordnare i kommunen och så. Det finns ingen tanke att det nu ska bli någon separat rör vid sidan om. Utan nu är det som det står längst ner att arbetet ska integreras i de ordinarie processerna. Den ordinarie styrningen från regeringen till myndigheterna ute i kommunerna, det ordinarie arbetet. Det måste genomsyra äldreomsorg och skola och andra viktiga kärnverksamheter. Det långsiktiga tänkandet, det är det som allt går ut på i den här omställningen. Och en sak som då avslutningsvis är i fokus för det arbete vi bedriver nu, det är att Sverige med sin höga ambitionsnivå också har sagt att nu ska vi vara duktiga här, vi ska visa sommaren 2017 vad vi har gjort för någonting. Och därför så jobbar vi i regeringskansliet med att förbereda en redovisning på ett viktigt möte som hålls i FN i juli nästa sommar. High Level Political Forum heter det. Och där ska vi då redovisa de svenska insatserna, hur långt vi tycker att vi har kommit och vilka utmaningar vi har framför oss. För det här arbetet handlar om just det som jag inledde med att säga, nämligen att det är så viktigt att få människor att längta till framtiden. Tack ska ni ha. Tack så mycket Lars. Vi ska prata vidare om en liten stund, men du får slå dig ner där så länge. Och sen ska jag välkomna upp nästa talare. Och när ni såg här bilden på delegationen så såg ni namnet i Johan Hassel. Och han är med i delegationen, men han är också vd på Tankesmedjan Global Utmaning. Och Johan, det är egentligen utifrån Global Utmaning som du är här. Och jag vill gärna höra hur ni jobbar med Agenda 2030 och förhåller er till det. Varsågod och berätta lite om det. Jag vill välkomna honom upp med en applåd tycker jag. Tack så mycket.
Globaliseringen har det pratats om i olika tidevarv, och just nu så lever vi kanske i en särskild tid i den meningen att världen håller på att krympa allt närmare oss, och många upplever det som väldigt oroligt, och det är det som gör att olika populistiska uttryck äter sig in i våra politiska system. Och på det sättet så är ju, som Lars sa, Agenda 2030 en fantastisk möjlighet, därför att alla länder har faktiskt enats om 17 stycken mål gemensamt. Men vi har också, när vi har gjort det, sagt att det är 17 stycken mål som vi ska nå gemensamt, sagt att det är som så att vi alla hör ihop, i den meningen att vi ska inte dela upp världens länder i utvecklingsländer och i utvecklade länder. Utan det som vi gemensamt möter i form av urbanisering, att allt mer fler människor flyttar in i städer, där 70% av GDP, BNP faktiskt sker. 2050 kommer 70% av världens befolkning att leva i städer. Vi ser migrationsflöden som gör det att jag, som har bott i Malmö för ett antal år sedan och rest från Malmö till Stockholm där jag bor idag och ut i världen, för första gången började visa upp mitt pass när jag ska ta mig från Kastrup hem till Malmö. Och det visar någonstans att i det här globala klimatet och i den globaliseringen som än genomslår framför oss, så är våra nationella institutioner och våra nationella system inte riktigt riggade för att vi ska ta oss fram till det. Och vi vet om att vi har förbrukat fler planeter än vad vi klarar av, och klimatförändringarna är det som trycker på oss. Och vi ser också samtidigt hur Sverige kommer väl ut i den här agendan. Och varför gör Sverige det? Jo, det gör Sverige därför att Sverige har levererat väldigt bra välfärdslösningar. Vi har skapat trygghetssystem som i grunden har gjort att vi har kunnat ställa om och utveckla ekonomier, och människor har känt en trygghet kring det hela. Och sen så ser vi hur konflikter återigen håller på att äta sig in i våra system, i den meningen att vi ser hur i Mellanöstern, arabiska våren, som vi trodde skulle vara en demokrativåg, har nu blivit en auktoritär vår. Och vi ser det väldigt lokalt i Idas arbete till exempel, som ingår i delegationen, i den meningen att poliser och brandmän någonstans kastar sten på, därför att man känner inte att man är en del av själva samhället. Så att i den globaliseringstiden vi lever idag, så är det som så att både i våra kontexter mellan länder och inom länder så håller vi på att drivs isär. Och då är frågan, vad är det som för oss egentligen gemensamt? Och då skulle jag vilja säga att Agenda 2030 är framförallt en social agenda. Och det är kanske lite preaching for the choir i den här miljön. Men om man funderar på vad är det som är viktigt för mig som människa? Ja, men det är min familj, mina nära vänner och andra mår egentligen. Och den här agendan handlar egentligen just om det. Hur vi genom förbättrad hälsa, genom utbildning och genom en ökad rörlighet kan skapa någonting gemensamt. Vad är det som är unikt med det svenska samhället? Ja, det som varit unikt med det svenska samhället är att vi har en väldigt hög tillit gentemot institutioner. Därför är att vi har tagit sociala innovationer som har blivit en välfärdssamhälle, som i sin tur har skapat möjligheter för oss att våga utveckla och testa saker och ting. Och därför är det också så att Sverige kommer väldigt väl ut när man gör en ranking utav Sverige kopplat till de olika länderna utifrån Agenda 2030. Och där tror jag att det finns någonting. Men Sverige har idag ett problem. Och det problemet symboliserades när jag började visa mitt pass, i den meningen att vi inte riktigt riggade för att ta det här steget från det nationella till det globala. Och det är väldigt mycket det som Tankesmedjan Global Utmaning försöker arbeta med. Det vill säga, hur ser vi oss själva i en större, rörligare kontext? Och hur vänder vi det som vi uppfattar som hotfullt och som nu då tenderar att ätas in i det politiska systemet och som då i grunden hotar demokrati och mänskliga rättigheter? För det är faktiskt det gör när vi börjar dela upp människor på det sättet som sker. Hur vänder vi det så att säga till möjligheter och till utmaningar? Så att då måste vi använda den här typen av agendor för att föra samman och lite pull us together, men att se vad det vi kan göra. Och då är det som så att det har pratats länge om gröna jobb och det pratas om infrastrukturdelar, och vi känner till vikten av olika delar. Men hur är det man konkret gör det och vänder om det? Det är väl det som de här 17 delmålen, eller 17 målen och 169 delmålen, skapar någon form av roadmap kring helt enkelt. Och jag skulle då vilja hävda att i städerna, som jag inledningsvis sa, där det är som så att vi egentligen möts, där ser vi segregationen, men där ser vi också möjligheterna. Det är där någonstans antingen känner man att högskolan och universitetet är ingenting för mig, eller så känner man en närhet till det. Antingen så rör man sig fritt i staden, eller så gör man inte det. Och nu har det varit 3 stycken hållbarhetsolympiader 2015. Financing for Development som handlar om biståndet, United Nations General Assembly som satte de här målen, och sen COP21. Och i förra veckan så samlades världens ledare på lite lägre nivå faktiskt i Quito, Ecuador. Och då presenterade vi en rapport som kallas Nordic Urban Ways, som vidare just hur saker och ting möts i städerna. Man kan använda stadsplaneringen för att planera en stad så att sociala innovationer kommer fram, så att människor möts och att vi bryter segregation och finner möjligheter. Och det är den typen av policylab som städerna är utav, och som den här konferensen faktiskt är ett del utav att skapa.
Det är där vi finner möjligheten, det är därför att det är där vi förs samman. Och när man då pratar om de här tre olika dimensionerna utav hållbarhet, så tror jag att vi måste också styra världen rätt i den meningen att planeten har ett antal gränser som Rockström med flera har skrivit. Men vi måste börja se ekonomin inte som ett mål utan som ett medel. Men där målet måste vara det sociala. Och det är där jag tycker att det är det norra mål man särskilt ska se som är viktiga. Så är det just där jag började. Varför är den här agendan viktig för mig? Jo, därför att mitt välmående, mina vänners välmående, det har en betydelse. Och vårat samhälles välmående har en betydelse för hur vi internationellt ser ut, därför att vi kan inte fly oss ifrån världen. Vi måste antingen se till så att det finns drägliga villkor för människor att vara överallt där de vill vara. Så att migration till exempel inte är någonting som är ett nödvändigt ont, utan det är ett alternativ för den som vill migrera. Och att vi skapar välfärdslösningar som inte bara är nationella, utan också europeiska och också globala. Och det kan låta väldigt utopiskt och väldigt visionärt. Men är det någonting som 1900-talet har lärt oss, så är det ju de facto hur bygger vi sociala system som funkar. Och vi har också sett hur marknaden faktiskt kan skapa ganska goda lösningar. Men vi har också sett att vi kan inte göra det på ett sådant sätt att vi förbrukar miljö och klimatet i den takten som vi gör. Och vi kan inte heller låta den ojämlikheten som spär den sociala oron som i grunden börjar hota det faktum att vi alla är lika mycket värda och våra mänskliga rättigheter. Och Agenda 2030 skapar ett momentum där kanske det viktigaste är att få de ekonomiska styrmedlen på plats. Och därför så tror jag det är väldigt viktigt att säga att Agenda 2030, det är en social agenda. Det är en lösning som, det är någonting som säger att vi ska sätta människor i centrum. Och man kan skoja lite lätt om det där med hur mycket vi har planerat städer utifrån bilar. Men tänker man på det så är det väldigt enkelt i den meningen att det har vi faktiskt gjort. Och ifall vi på samma sätt skulle planera städer utifrån människor, så skulle vi få helt andra effekter. Och jag tror att vi behöver planera en värld utifrån människor. Och det är det som Agenda 2030 skapar ett momentum på en väldigt hög nivå. Men det kommer att vara i städer, i de lokala samhällen, som lösningarna kommer att presenteras. Och det är där vi behöver ta det gemensamma initiativet. Tack! Vår nästa talare. Det kommer handla om entreprenörskap och innovationer. Caroline Wigren som är lärare och forskare i företagsekonomi med inriktning på entreprenörskap vid Sten K. Jonsson Center för Entrepreneurship vid Lunds universitet. Välkommen Caroline. Tack. Jag tänkte då göra en liten kort reflektion utifrån hur jag arbetar för den här agendan. Och dels har jag ju förmånen att få jobba som lärare. Och det gör jag i kurser i entreprenörskap, i innovation management, men också en kurs i social innovation som börjar nu. Och det som är speciellt kul med de här kurserna och utbildningarna och programmen, det är att vi har mycket internationella studenter som kommer in till oss. Och när vi frågar dem varför läser ni de här kurserna, så säger de att det är detta rekryteringsföretagen i Europa efterfrågar nu. Så att få jobba med studenter som vill förändra, utveckla, vill jobba med innovation, det är jättekul. För jag tror att de här behövs om vi om 14 år ska ha nått de här målen. Och i kurserna så tränar vi ju dem till att tänka nytt på olika sätt och vis. Och jag är helt övertygad om att både entreprenörskap och innovation är någonting vi kan tränas i. Det är ingenting som vi föds med. Och sen har jag också förmånen att få vara forskare och på olika sätt komma i kontakt med frågeställningar och utmaningar som kopplar an till 2030-målen. Dels så tittar jag just nu på att väldigt mycket har utgått från att vi som framförallt entreprenörer är inbäddade i olika sammanhang. Och det har varit ett starkt fokus i entreprenörskapsforskningen. Och jag tycker just nu det är spännande att titta på vad händer när man är så kallad disembedded. När man inte är inbäddad utan kommer till en ny kontext och ska ta sig an en entreprenöriell resa. Men jag har också förmånen att få arbeta med ett projekt som heter Urban Magma och det är i södra Sverige. Det är ett utav Vinnovas regionala innovationssystem och man har fått medel från Vinnova. Urban Magma har som mål att jobba med den cirkulära ekonomin. Och man kan tycka att det är lite tråkigt, det är vatten, avlopp, energi, sopor. Men det är fantastiskt spännande system för
målet är att sluta detta. Och det är ganska enkelt när vi ska bygga ett nytt område som Brunnshög, och det är betydligt svårare när vi ska göra detta i befintliga strukturer. Och att få ha jobbat med Urban Magma och jobba med Urban Magma är spännande. Dels inser man att en väldigt viktig sak för att nå de här målen och komma framåt, det handlar om upphandlingar. Hur gör vi upphandlingar? Och hur förändrar vi tankarna kring hur vi upphandlar? Och det är 600 miljarder kronor som Sveriges offentliga organisationer upphandlar för. Det är väldigt mycket pengar, och kan vi ändra det tankesättet så kan vi göra mycket. Men det handlar också om att se hur vi i de här systemen kan få med brukarna. Och det har vi inte gjort så mycket, utan har vi utvecklat en ny soppåse så har det varit utifrån vad företaget kanske primärt har tänkt. Men nu börjar man tänka om och säga, vad vill brukaren egentligen ha? Och hur agerar brukaren när man kastar sina sopor? Och hur sorterar vi upp soporna? Och då har vi Augustenborg som är ett bra case i Malmö som visar hur mycket man kan jobba med inkludering kopplat till detta. Målet är helt enkelt att flytta sig upp på avfallstrappan och sluta systemen. Och då handlar det om systemlösningar, och det är inte Sverige alls förberett på. För vi agerar i stuprör. Och ska man gå in till exempel på min egen arbetsplats på Lunds universitet och hitta de här spännande systemlösningarna, så är det ganska svårt. För där också befinner vi oss i stuprör. Men ska vi lyckas så måste vi tänka system, och då måste vi skapa hängbroar, och det blir jättespännande för det handlar om nya sätt att tänka på. Och slutligen också så tror jag att en annan sak som jag tror vi kommer träna våra studenter i imorgon, det är att vara aktörer i så kallade hybridorganisationer där det inte bara finns ett mål utan kanske två, där man ska göra gott å ena sidan och tjäna pengar å andra sidan. Och då handlar det om att arbeta med olika typer av människor. Och jag tror att fortfarande idag så stöps vi ganska mycket in i former, och detta tror jag måste ändras. Så detta var lite exempel på hur jag i min vardag jobbar med mot 2030-målen. Vi ska prata mer med Caroline alldeles strax. Men vi ska få lite perspektiv från näringslivet. Vi har Per Lars Hans från Rangsells hållbarhetschef, och nu ska du få berätta hur ni tar er an 2030, Agenda 2030. Jag måste börja med att säga att jag satt och låg där borta för att det är precis det här vi jobbar med. Hur skapar vi det här kretsloppet? Hur sluter vi de här systemen? Och det är ju systemtänk som vi tror är lösningen för framtiden. Min fråga till er är, kan man bli rörd av dessa globala miljömål? Ja. Jag blev det för 3 veckor sedan. Jag hade ett möte med min personalchef, Maria Flink. Vi gick igenom hur vi skulle jobba framåt. Och hos oss är HR-avdelningen ansvarig för den sociala hållbarhetsagendan. Hon berättade hur deras arbete mappade in till globala miljömålet nummer 3, 4, 5 och nummer 8. Och ett exempel jag tar där hon beskrev hur man har precis genomfört en pilotutbildning av våra chefer, del av våra chefer, för med under Samhalls ledning. Att man fick lära sig vad det innebär ADHD eller Asperger. Och plötsligt så skapar vi en arbetsplats som inkluderar på ett annat sätt, som tänkte annorlunda. Shit, tänkte jag. Det är ju på riktigt. Det kommer att hända. Ska vi klara av att genomföra de här globala miljömålen, så är jag helt övertygad om, eller hållbarhetsmålen, så är jag övertygad om att vi måste ändra vårt synsätt. Värdegrunden kommer att vara en viktig resa. Och då frågan, hur är värdegrunden i det här familjeföretaget Rangsells? 4:e generationen har precis börjat arbeta. Och när jag hörde för ett år sedan ungefär, så frågade jag runt, hur jobbade Ragnar tidigare, han som grundade företaget? Så var det flera som berättade hur han särskilt anställde gärna unga. Unga killar där på 70-talet som var på väg att komma på glid. Han såg ett samhälle som höll på att bryta samman. Han ville inte att de unga skulle bli kriminella utan genom chansen. Det vill säga, det var bra för samhället, det var bra för företaget och det var bra för individen. Och lite grann där tror jag vi har nyckeln, hur vi bygger ett samhälle som håller ihop. Nu säljer ju inte Rangsells sociala lösningar. Vi är ju framförallt ett miljöföretag. Miljöföretag som hjälper samhället att bli cirkulärt. Det är i alla fall vår ambition. Dilemmat är att vi fortfarande så alla system, precis som Caroline sa tidigare här,
Alla system bygger egentligen på stuprör. Och låt mig då demonstrera hur ser egentligen resursflödena ut i samhället. De här två kulorna i det här glaset symboliserar det avfallet som vi producerar från alla hushåll i Sverige. 432 kilo per person per år. Och det är det som vi ofta fokuserar på. Sen har jag en liten större burk med fem gånger så många kulor. Det symboliserar det avfall som alla kommuner, alla företag gemensamt producerar. 2 ton per person per år i Sverige. Och alla våra styrmedel fokuserar på att där. Dilemmat är att den här burken innehåller alla resurser som vi måste ha för att producera vårt välstånd som vi konsumerar i Sverige. Det vill säga både varor och tjänster. Och en lika stor burk nästan. Det här är då 60 ton, 60 000 kilo per person per år i Sverige. 55 000 kilo motsvarar det vi exporterar. Kruxet är den. Det är en burk som växer och blir större och större. Och det är det resursuttag som vi importerar. Det ser väldigt bra ut för Sverige. Vi levererar på miljömålen, vi sänker våra miljöbelastningar. Men jag ser en risk att vi exporterar miljöskulden. Och det är alltså 75 ton per person per år. Som vi inte har en liten aning om vart kommer de här ifrån. Det innebär att Rangsells uppgift är egentligen att försöka sluta kretsloppet och maximera nyttan ända här bak. Det innebär att vi levererar alltså på miljömål nummer 2, 9, 11, 13 och 15. Och framtiden, vad kommer den handla om då? Ja, jag är helt övertygad om att vi försöker nu leta efter en politiker, eller ett antal politiker som kanske kan bli som Johan Rockström sa, planetskötare. Och ge oss rätt förutsättningar. För idag är det så att den jungfruliga brytningen av naturresurser är i det här fallet mycket billigare än att göra det på riktigt. Det vill säga återvinna och sluta kretsloppet. Det är miljödelen. Sen kommer kanske den viktigaste delen, och det har tidigare talare pratat om här också. Och det är mål nummer 17. Och då ska jag vilja adressera egentligen vår vd Helena Karlsson. Hon har i alla samtal, både internt och externt, betonat vikten av samverkan och samarbete. Vi kommer inte att överleva som företag om vi inte kan samarbeta internt. Och vi vet att de stora utmaningarna handlar om att skapa förutsättningar för att göra det externt. Där kunden framförallt är samhället. Alltså innebär att vi måste vara med och påverka och vi måste vara med och ta ansvar. Och jag skulle vilja avsluta egentligen med ett litet citat här. Och det är också från Ragnar Kjellberg. Han såg där sjön runt Väderholmen växa igen när han växte upp som barn. Och han sa då till sig själv att det här vill inte jag vara med om. Jag vill gärna tro att världen är för skön för att gå under. Det är det vi lever efter varje dag och försöker lösa. Och där tycker jag de globala miljömålen levererar just på det. Tack så mycket. Per, stanna kvar. Välkomna fram och upp här kring detta bord. Så ska vi diskutera alla dessa tankar som vi har hört just nu. Vi är ju här nu på Social Innovation Summit, de sociala innovationernas konferens. Och jag menar, det här Caroline är ju din hemmaarena kring innovation och entreprenörskap. Hur tycker du att liksom arbetet med de sociala innovationerna kommer in i Agenda 2030? Det råder ju olika bilder av vad en social innovation är. Jag har ju en väldigt inkluderande syn på det. Alltså jag ser ju att teknologiska innovationer och sociala innovationer går hand i hand och är 2 sidor av liksom samma mynt. Så jag kan väl säga att det kommer in på väldigt många olika sätt.
i det som vi har pratat om här och nu. Sen är ju innovation, det är ju någonting nytt och det kan ske på olika nivåer. Det kan ske i kommunen, i det lilla, det kan ske mer aggregerat. Och det kan vara liksom att ändra institutioner i världen. Man brukar ta exemplet Grameen Bank, hur vi fick liksom ett helt nytt sätt att tänka på banker. Men i slutändan handlar det ju om nya sätt att tänka på. Nya normer, värderingar, nya förhållningssätt. Men Lars Bryntesson från Finansdepartementet, ni sitter ju ändå liksom och skapar det här arbetet med Agenda 2030. Hur förhåller ni er till social innovation och entreprenörskap? Jag tror det är väldigt glad att det som Johan sa innan, att Agenda 2030 är väldigt stor utsträckning en social agenda. Det handlar om de mellanmänskliga relationerna. Det handlar ju både om samspelet mellan oss människor och sen naturligtvis samspelet med naturen. Den finns där och den måste vi samspela bra med. Och att knyta ihop det här, det är jätteviktigt. Och då vet vi att vi har kommit ganska långt när det gäller miljö- och klimatfrågor. Mycket mer behöver göras. Men tittar man såväl i statlig förvaltning som till exempel i näringslivet, så redan för 20-30 år sedan började det bli ganska viktigt för näringslivet att göra miljöbokslut, att ha miljöexperter och liknande. Först för 5-6 år sedan började man på samma sätt jobba med sociala bokslut, sociala hållbarhetsexperter och liknande. Det kommer ganska starkt nu och det kopplas ihop. Men det finns en väldigt behov av att utveckla framförallt den sociala sidan. Det är inte bara ett miljöarbete, men det är ett miljöarbete också. Och det är framförallt stora framsteg som krävs i det sociala, i det mellanmänskliga. För att om vi jämför med just miljörörelsen som verkligen liksom skapade stort och brett engagemang och någonting som alla kunde, ja, de flesta i alla fall, sluta upp bakom. På vilket sätt kan liksom den sociala rörelsen verkligen liksom ta tag i hjärtat hos människor, tror du, Johan? Jag tror att miljörörelsen var ju en folkrörelserörelse som egentligen där miljöfrågan växer sig in i de befintliga folkrörelserna. Vad jag tror håller på att hända just nu, det är just det att de sociala frågorna håller på att komma in. Och tittar man just på migration och flyktingsvågen, som kanske inte var en utmaning framförallt för Sverige, men framförallt är det för Europa, så är det ju återigen de här folkrörelserna som har svarat upp egentligen. Och när då staten inte riktigt har kunnat leverera, så är det därifrån vi ser de sociala lösningarna och sociala innovationerna. Hur kan vi sköta integrationen bättre? Hur kan vi göra insteget till arbetsmarknaden? Hur kan vi liksom skapa samvaro med människor? Och det dyker upp massor med digitala appar och andra delar. Så att jag tror att den rörelsen håller på att komma, och den rörelsen är ju också en reaktion mot vad det är problemet, eller snarast fast det är själva utmaningen. Och för ett antal år sedan insåg alla att det var klimatet som var på väg att gå till helsike. Idag tror jag att folk ser att okej, det är de sociala relationerna, det är den sociala ojämlikheten, det är den begynnande segregationen som är det. Så jag är ganska trygg i att, så att säga, de sociala innovationerna kommer att komma och att växa in helt enkelt. Men vad som är avgörande, det är liksom det här med återigen den ekonomiska styrningen. Det vill säga, vad är förutsättningen att scale upp lokala lösningar som man hittar och kommer på här i Malmö, så att de kan bli nationella och att de kan växa helt enkelt. För att de stora systemen kommer inte på de innovativa lösningarna, utan de växer underifrån. Och då är frågan, hur stöttar vi så att de blir verkliga? Johan Hassel från Global Utmaning, vad säger du, Per Larsson? Ja, då är det ett konkret exempel hur näringslivet, i det här fallet i Göteborg, engagerar sig i något som heter Angeredsutmaningen. Och Angered är en stadsdel med väldigt, väldigt segregerat samhälle. Och de unga i Angered, de hade väldigt svårt att ta sig ut och få kontakter med kan man säga, vanliga jobb. Och det resulterar idag att man har över 40 företag som har gått in i Angered som mentorer, som ger praktikplatser. Och plötsligt så har en helt annan ruljans på den här skolan. Och när det är på uppskalning nu, så har ändå Göteborgs stad beslutat sig att när vi ska göra Angeredsutmaningen på fler ställen i staden. Och kan väl också, vi på Rangsell har lagt upp handen och sagt att vi vill gärna vara med på varje skola som ni dyker upp. För vi tror att vi måste hitta framtidens anställda i ett tidigt skede. Och precis som Ragnar gjorde en gång i tiden. Jag vill ändå hålla kvar det här med jämförelsen miljörörelsen, Agenda 21-rörelsen, som blev så stark folklig rörelse. Men man kommer ihåg liksom i starten av den här miljörörelsen, nu tänker jag början av 90-talet, så var det också ett sånt motstånd, det är nästan som man har glömt det nu, men det var ju att det går inte att bleka papper på något annat sätt än med klor, det går inte att bygga miljövänligt, det går inte, det var liksom ett sånt kompakt motstånd, för att miljötänket var
en motsats till ekonomisk välfärd, ekonomisk vinst. Va? Det, och idag så kan vi se att de här löper tillsammans. Men vad har vi för utmaningar? Vad är det för bromsklossar när vi pratar om sociala målen som ni ser som de som vi måste övervinna? Vilka är de tydligaste? Kan vi börja med dig, Lars? Det var nog inte Agenda 21 som startade miljörörelsen. Den fanns där. Agenda 21 har funnits länge. Och den har funnits jättelänge, och Agenda 21 gav extra mycket kraft till den. Och det etablerades. Det blev miljösamordnare i kommunen och mycket annat. Jag ser väldigt mycket att vi har den sociala rörelsen idag bland väldigt många människor. Ta bara detta med socialt företagande. Många människor som kanske på 60-talet gick med FNL-rörelsen, det var en stor fråga idag. De väljer idag att starta sociala företag, för de vill förändra världen, och de ser företagandet som ett sätt att förändra världen. Det finns en sån kraftfull rörelse. Problemet är ju det här stuprörstänkandet som finns i offentlig sektor, som finns i företag, som inte alls finns på samma sätt i folkrörelsearbetet, för där låser man på målen och vill åstadkomma någonting. Vi måste komma över stuprörstänkande. Vi talar ibland om hängränder, men att tänka odelbarhet mellan de här tre målen är en väldigt viktig bit, och det är där jag tror nyckeln ligger till just den. Så utmaningen är att ta bort stuprören. Vad säger du, Caroline? Alltså, du med? Om man fokuserar just på det sociala, alltså inkludering av människor, så tänker jag att jag har också tittat in i alltså kvinnors företagande, och då kan man liksom pusha för det jättemycket och det ska bli mer jämställt. Och det var en klok tjänsteman på Nutex som för länge sedan sa: pushar vi kvinnor in i ett fattigföretagande? Och lite samma sak kan jag känna, att nja, har vi verkligen de sociala företagen på plats? Och vad är det liksom de får för stöd och hjälp egentligen? Jag tror många gånger så startar man kanske det i ett projekt och det blir inte hållbart över tiden. Och det är tillbaka till de här hybridorganisationerna. Jag tror vi behöver en helt annan träning. De måste vara finansiellt hållbara. Jag tror inte alltid att de är det. Jag tycker också att det är intressant med liksom hur en arbetsmarknad har ritats om. Liksom hur den här kartan har ändrats. Och det funderar jag över dagligen. När jag går till förskolan och möter personer som idag jobbar på Samhall, så såg det inte ut för 10 år sedan. Det ser ut som att de här människorna mycket väl skulle kunna jobba till helt vanliga företag och inte på Samhall. Och sen har vi liksom också då arbetsintegrerande företag där jag faktiskt ändå har siffrorna, men jag tror vi kommer få mycket mera sätt liksom att mäta social impact framöver. Men där jag är rädd för att vi driver mycket liksom utan att det faktiskt överlever och skalas upp. Och jag tror liksom på mindre experimenterande och mer liksom att verkligen hitta de här idéerna som du sa. Funkar något på ett ställe, testa det på något annat ställe. Men det måste liksom hända mer, och man måste också ha liksom verktygen för det så att det är schyssta förhållanden. Du, Johan, tänk snabbt. Så gör man när man fångar en sån här catch. Box. Vet ni vad detta är? Har ni sett innan? Det här är en mikrofon, och den tänker jag skulle vilja kasta ut, förhoppningsvis träffar jag rätt, till er som har en fråga. Jag kommer göra det om en liten stund, så sitt nu och fundera på vad ni vill ställa för frågor till den här fantastiska panelen, och sen om några minuter så ska jag försöka pricka er. Den är rätt mjuk, så råkar jag träffa huvudet så hoppas jag att det är okej ändå, va? Vad tänkte du på, Johan? Du ville reflektera? Men på tankesmedjan så har vi länge sagt att vad det gäller klimatfrågorna så är vår viktigaste uppgift att ta dem från B-listan i politiken till A-listan i politiken. Det vill säga att det inte är någonting som man gör vid sidan av, som Lars beskrev att Agenda 2030 måste vara. Och det var det, tror jag, egentligen hände först egentligen med COP21-avtalet i Paris. Därför att då klev näringslivet verkligen in, och det blev inte så att säga någonting som man la lite extra pengar på, utan att ligga långt fram vad det gäller miljöarbetet. Det handlar om att minimera sin risk, men framförallt att vinna konkurrensfördelar längst fram. Nu på tankesmedjan så jobbar vi på samma sätt med migrationsfrågan. Det vill säga att ta migrationsfrågan och flyktingfrågan från ett problem som måste lösas till att visa på hur migration är lösningen på den demografi, de behoven som finns på arbetsmarknaden, det faktum att allt fler blir äldre som måste försörjas av fler yngre, att mångfald leder till innovationer som i sin tur leder till konkurrenskraft för att utveckla själva ekonomin. Så att väldigt mycket vad det gäller det här med att bryta igenom handlar väldigt mycket om att vinna problemformuleringsinitiativet och att sätta rätt perspektiv på det. Och då tror jag att precis som miljörörelsen blev förlöjligad, mötte ett motstånd, så är det nu business as usual. Och det är det som jag är helt övertygad om, att det sociala kommer att möta samma sak. Och det finns lite lätt när man säger att Agenda 2030 är en social agenda, så finns det lite lätt det där visionära, löjliga, det går inte riktigt att säga att vi är en global värld som ska leva gemensamt.
Och då får man det där motståndet och reaktionen, och det är den stängda gränsen i Europa framför allt. Va? Men jag är helt övertygad om att vi kommer också att komma över det. Va? Och det är själva utmaningen. Vad säger du, Per? Jag tycker det finns jättegoda tecken på samarbete och samverkan, och där jag vill berömma regeringen. Den förra regeringen inrättade då en miljömålssamordnare, och den nuvarande regeringen bekräftade den. Och här har vi typexempel på de svenska miljömålen i det här fallet, och har man en löpande dialog i det här fallet med näringslivet. Och näringslivet börjar kliva in och inse att vi kan också bidra, för det var väldigt mycket fokus på det lokala, på det kommunala. Så att det är väl också en uppmaning där att kanske 2030-agendan gör liknande, eller lyssna på den nationella miljömålssamordnaren, hur man har arbetat där. Så att. Det finns flera exempel som man kan utgå från. Det är ett exempel, vårt sätt att jobba med jämställdhetsfrågor över sektorsgränsen, ett annat. Jag tror att just det med att utöva driva stuprören, för det räcker inte att göra det, så är just det här med att skapa samarbeten, partnerskap, jätteviktigt. När kvinnokooperativet Jallatrappan här i Malmö, tack vare ett samarbete med kommunen, ett idéburet offentligt partnerskap, kan utveckla sin verksamhet, så betyder det mycket för de här sociala rörelserna. När de tar nästa steg och med en stor möbelföretag går vidare till ett idéburet privat partnerskap, som innebär att när man köper tyg i det där varuhuset, då kan man sen gå till Jallatrappans syateljé bredvid och få hjälp att få upp sytter där. Då har det tagit ytterligare ett steg. Den typen av innovativa partnerskap, samarbete mellan näringsliv och offentliga, inte minst det ideella, idéburna och näringslivet, tror jag är jätteviktiga. Det kan få ett väldigt lyft genom den här agendan, i synnerhet nu när vi ska styra mot agendans genomförande över hela bredden. Hörni, nu är ni redo. Nu ska vi se om jag kan kasta den till dig i en vit sjal här. Oh. Kan jag prata vart som helst? Precis, du ska prata den där svarta lilla dutten, vet du. Jag tänker på två saker framförallt. Det ena var det här om det som behöver hända i städer, och det var väldigt mycket fokus på det på dig där, Johan. Och för mig så är en av de största utmaningarna det livsmedelstryggheten globalt, som hänger väldigt mycket ihop med mål 13, 14, 15, men även sociala frågor och så vidare. Och där ser jag att den lokala ekonomin på landsbygden är väldigt, väldigt central. Och sen så jag vill gärna ha någon kommentar kring det. Mm. Och sen så tänker jag på det här med att sociala företag ofta kanske inte är ekonomiskt bärkraftiga under längre tid, som du tog upp. Och för mig så handlar det väldigt mycket om systemförändring inom finansiella sektorn faktiskt. Och det är ja, det tror jag som är väldigt, väldigt centralt. Och där handlar det också om lokal ekonomi, lokal trust. Och jag skulle jättegärna vilja ha någon kommentar kring det. För det är ju verkligen en systemförändring. Där är vi ganska låsta i ett system som vi är väldigt beroende av och som inte är särskilt hållbart. Ska vi göra så att vi börjar med fråga nummer två. Sociala företag, systemförändring och den finansiella sektorn. Vem vill ta den bollen och reflektera över den frågan? Det handlar ju bland annat om det här med kreditgivning, förstår jag det som. Och vi har ju ett problem att vi i Sverige egentligen bara har en fungerande kreditgivning till en typ av företag, aktiebolag. Vi har en väldigt stark kultur på det sättet. Det skriver faktiskt regeringen redan i den budgetproposition som lades nu, att det företagsfrämjande systemet i Sverige måste bli bättre på att också stödja social företagsamhet. Det står i budgeten, och jag tror att det kommer att få effekter i regleringsbrev och andra åtgärder framöver. Det är min förhoppning i alla fall. Så det finns en medvetenhet om det. Vi måste bli mycket bättre på att uppskatta människor som lägger sin egen insats och sin själ i ett företag. Men hur lång tid tror du att en sån tanke kan sippra ner till att när man så som social entreprenör kommer och knackar på banken, att det faktiskt är en skillnad? Jag tror att bankväsendet har en gigantisk kulturförändring som behövs, och jag tror inte att det bara kommer att klaras av genom att hoppas på att den ska ändras. Jag tror det behöver kompletteras. Vi har kreditgarantiföreningar, det finns mikrofonder, det finns en rad andra saker som kompletterar upp det andra finansiella systemet. Jag tror vi behöver jobba med hela skalan. Tankesmedjan släppte en rapport i våras som Sofina Kossin Ekvall, en forskare på Handelshögskolan, skrev åt oss. Och den rapporten visar egentligen på den ideella sektorn, den kooperativa sektorn i Sverige, är relativt liten faktiskt. Och det beror delvis på att man har blivit klämd mellan staten och det privata näringslivet som har drivits fram av de två stora partierna i Sverige. Och i det så ligger just själva kapitaltillförseln. Själva möjligheten att från de, så att säga, få kapital till de innovativa lösningarna som kommer. Och då
är det som Lars säger, att det måste till en förändrad syn på banker och vad man investerar i. Men jag tror att staten också måste gå in, och precis som man har idag venture capital för olika tillväxtföretag som liksom Vinnova och Tillväxtverket skickar ut, så måste man också ha det på den sociala sidan. Så att staten måste gå in och ge kapital för att kunna scale upp de sociala lösningarna. Och då kan jag bara flika in, för vi hade vår öppningstalare Niklas Johansson, statsråd från näringslivsdepartementet, som berättade om att Vinnova precis har fått ett utökat uppdrag att satsa på sociala innovationer som nu förses i december, om man vill, om det är någon här som vill söka projektmedel för att utveckla sociala innovationer. Caroline? Jag måste bara säga en sak, och det är ju att jag hade studenter som skrev sin uppsats, och så tittade de på varför liksom social impact investors inte investerar i företag, sociala företag, och deras stora anledning var liksom att man kan inte visa på att de är finansiellt hållbara över tiden. Och jag tänker att det där lånet hjälper ju inte om du inte har en finansiellt hållbar idé, för då kommer den här individen bara att misslyckas. Så jag känner det liksom, det hjälper ju inte med pengar. Det måste ju också vara kompetens och kunskap om hur bygger jag någonting som jag kan leva på, så jag inte måste lämna hus och hem och få en jätteskuld på detta. Och då tror jag också, crowdfunding är ju en sak, men också liksom att det finns mer såddpengar även till den här typen av idéer som man verkligen får testa lite till. Jag tänker att vi ska ta din första fråga. Det här med, vi har pratat om städer, men om vi fokuserar på landsbygden och tittar på livsmedelstryggheten, på vilket sätt kan det finnas med i Agenda 2030? Ja, det ingår ju i de mål som finns här. Jag tror att en väldigt konkret grej, det är ju vad vi har här i Skåne just nu med Findus och Bjuv, som ju är beroende av att ha en väldigt tydlig livsmedelspolitik när det gäller försörjningen på lång sikt. Och det knyter ju också an till det vi var inne på med kapitalförsörjning och annars. Det är klart att det är ju en väldig förlust för Agenda 2030-idén och den ekonomiska hållbarheten om det är beroende på beslut som fattas långt bort, läggs ner en arbetsplats som faktiskt är lönsam, som både ger jobb och som jobbar med de agrala näringarna här nere. Men är det inte lätt att vi fokuserar gärna på städer och städernas utmaningar och möjligheter? Men den stora utmaningen är samspelet mellan centrum och periferi, ifall det är innerstaden och förorterna eller ifall det är själva staden och landsbygden. Och ska du nå klimatmålen så inser alla att då kan vi inte hålla på att transportera runt saker och ting på samma sätt. Så att globaliseringen måste på något sätt bli lokal i den meningen. Och då måste du, stadsplanering är ju ett fantastiskt ord som låter ganska osexigt, men är det någonting för man verkligen vill förändra någonting som man ska ägna sig åt, så är det just hur vi planerar våra städer. Och hur vi då planerar att vi ska klara av livsmedel, jordbruk i närheten av, hur människor ska kunna jobba med det, hur du ska kunna få en interaktion däremellan. Liksom. Så det handlar både om hur man ser på sig själv i staden och vad man har möjlighet att röra sig kring, men också vad staden är till för. Och det är visuellt spännande men också praktiskt intressant. Och du kan göra den studien utifrån utbildning eller utifrån livsmedel eller utifrån andra delar. Vill du säga någonting innan vi tar och kastar vidare? Är du redo för att kasta sen? Härligt. Ja, alltså jag tror ju att Bjuv är ärtbältet. Det kommer nu odlas alltså ärtor där, för det är så förmånligt. Sen tror jag också att vi kommer ha jobb i framtiden där vi kan bo på landsbygden. Avgörande, det är bredbanden. Och jag kan tycka att en sån här jätteproblematisk sak, det är att man liksom har lagt bredbandsfrågan lite då ut i lider och hur man ska stödja. Och då handlar det om att liksom man på lokal ort ska kunna mobilisera sig för att få sitt bredband. Och då vet vi om att de som har kraften och de ekonomiska förutsättningarna mobiliserar och inte de andra. Och ska vi ha en levande landsbygd så måste det gå att bo på landet och jobba. Och då funkar det. Och där tycker jag nog att man har ett ansvar att se till. Vi hade Leonardo Quattrucci från EU-kommissionens think tank här idag. Och han lovprisade Sveriges insats 99 när man gick ut med liksom, att kunna gå ut med datorer till alla på olika sätt. Skulle inte det kunna vara ett sätt för att skapa för regeringen att gå ut med bredband gratis till alla, faktiskt precis som man gjorde med datorer? Det finns ju två sidor. Det ena är tillgängligheten som ju näringsdepartementet jobbar med. Jag kan hålla med om att det är klart att när vi byggde ut stambanorna med tåg och så tog staten ett ansvar. Nu har det varit marknadslösningar som har varit överens om att det är det som är grunden, och då uppmuntrar man engagemanget, vilket jag tycker i sig är en väldigt bra komplettering. Ja, fast det är rätt så tjatigt. Jag ska säga, jag håller på med det nu. Det är rätt mycket att dra i. Men låt mig ändå säga att det finns ju en rad andra saker också som är viktiga kring det här. En sak som jag tror är väldigt viktig när det gäller den biten, det är att vi i Sverige har halkat efter när det
gäller de offentliga tjänsterna över nätet i andra länder som har sprungit förbi. Vi är duktiga på att allmänheten, vi har hög datakompetens i vårt land, men det är inte lika lätt i Sverige att utföra kontakten med kommuner och staten som det är till exempel i Danmark eller Estland som ligger före oss när det gäller offentliga tjänster över nätet. Där kan vi göra mycket och där kommer det att ske saker framöver. Ni är så härligt pratklara, det älskar jag, men nu måste vi ha lite fler frågor. Nu ska vi se här, du ska få kasta bollen. Du får välja vem du vill kasta den till. Till din granne eller till någon annan? Tack, vilken tur. Oj, först och främst, jätteintressant att lyssna på det här. Jag heter Erika Pohjanen och jag är innovationsrådgivare på Linköpings universitet. Där ansvarar jag för ett förinkuberingsprogram för studenter som har sociala idéer eller innovationer, lite beroende på vilket begrepp man vill använda. Härom veckan så använde vi de här hållbarhetsmålen för att de här 10 studenterna tillsammans skulle kunna definiera, men vilka mål arbetar vi med? De diskuterade 20 minuter någonting och sen fick de en timme till för de hade så mycket att prata om. Och i slutet så täckte vi in alla. Helt fantastiskt tyckte jag, blev jätteglad. Tog med mig samma upplägg till en kurs i entreprenörskap som var för studenter som läste business management, systemvetenskap, läste till civilekonomer och tänkte nu kommer det här hända igen. Det slutade med att av de 80 studenterna var det ingen som sa vi har någonting att bidra med här. 80 studenter som inte kunde hitta ett enda mål som de kunde göra skillnad inom. Eftersom ni är så kunniga och har så mycket kunskap kring det här, vad kan jag säga till mina peppade studenter för att de ska fortsätta vilja? Och vad kan jag säga till de här andra? Caroline, den frågan kastar jag till dig eftersom du möter studenter dagen. Alltså jag tänker, de peppade är det ju inget problem med. Det är ju bara till att jobba på, men se till så att de har en liksom idé som är finansiellt hållbar så att de liksom klarar av det. Och står kanske på två ben. De mer traditionella studenterna är väl lite mer problematiska. Vad säger du Per? Vad skulle du vilja göra? Det finns ju faktiskt en nyckel här. Det är ju hållbarhetsfrågan som växer. Och det spelar även an till frågan angående finansiering. Det vill säga de större bolagen inser att hållbarhetsfrågan kommer att avgöra deras framtid. Är mitt företag kvar imorgon överhuvudtaget? Man måste spana in i framtiden. Så leta efter problem. Men när man hittar det problemet så säger man sig att okej, nu är det ett problem. Hur hittar vi en lösning istället? Och då tror jag de här 80 som inte säger att de inte förstår liksom kommer att hitta problem, för de är duktiga på. Och vänd deras mindset och säger, okej, bra, nu vänder vi på myntet och hittar en lösning istället. Det är mitt konkreta råd. Nej, men jag säger att du ska nog säga till dina peppade studenter att läsa ekonomi och dina ekonomistudenter att läsa så att säga det andra. Och det är lite det här det jag sa inledningsvis, att ekonomisk styrning är det som kommer att vara avgörande. Och ifall inte de som sitter som är ekonomer och som sitter och styr och leder, för det är oftast de som gör det, ifall inte de förstår det här, då kommer aldrig någonting att hända. Och då, så det är det ena svaret. Det andra svaret är att gå till rektorn och sen så att vi kanske går till högskoleminister. Och så måste man förklara att man kan inte bedriva en ekonomiutbildning som inte så att sätta hänsyn till samhället i sin helhet, utan det måste vara mycket större tvärsektoriella inslag i de utbildningarna som vi bedriver för att vi ska klara av detta. Och det är det som agendan säger, det är 17 mål, de hör ihop, och då kan vi inte utbilda människor därför att människorna är en produkt av sin utbildning i väldigt stor utsträckning utifrån ett av målen. Det är en utmaning. Nu är det ju så här att vi har dig, Lars Bryntesson från Finansdepartementet här. Ni ska sitta och knåpa ihop den här Agenda 2030 och hur vi ska jobba. Och jag tänker att ni alla tre här har ju världens chans här att säga till vad han ska göra. Hur ska han göra sitt jobb? Kan inte göra så att vi skickar med bra papper och penna, det gillar jag Lasse. Skicka med vad ni tycker att regeringen ska göra i den här frågan. Och jag börjar med dig, Per Larssons från Ragn-Sells. 6 stycken miljömål, eller miljöinriktade mål, var det som jag gjorde i min presentation och symboliserade med dessa resursflöden. Återvinningsindustrin kan göra väldigt mycket för att bistå här, för att undvika att vi driver utgifter i samhället. Men då kommer det handla om att vi måste diskutera styrmedel som undviker att vi skapar miljöskulder utanför Sveriges gränser. Så en dialog vill vi gärna ha i vår industri, och då kommer vi kunna leverera på 6 av målen. Caroline Wigren från Sten K. Jonsson Center for Entrepreneurship. Vad vill du skicka med? Jag tänker vad vi har pratat om här under de här 2 dagarna. Det är också att vi behöver mer forskning.
Så koppla lite samhällsvetenskapliga forskare på tankesmedier också, men oss från universitetet också, och låt oss göra det ett partnerskap så vi ser en kunskapsmassa växa fram som kan spridas. Johan Hassel, vd på tankesmedjan Global Utmaning. Vad vill du få med? Nej, men jag hakar på. Jag tror alltså att tankesmedjor, sociala entreprenörer, den fria forskningen och de näringslivsföretagen som liksom vill gå före har väldigt mycket att koppla på. Och framförallt så tror jag att regeringen måste se individuell och idéburen sektor mycket mer och våga ge det resurser. Och lita på att det kommer att, liksom, att lösa sig och ge civilsamhället en större stake i samtalet. Det tror jag är det enskilt viktigaste som regeringen kan göra. Ge civilsamhället i idéburna en större stake i samtalet och se till att det finns resurser och scale upp sociala innovationer. Nu har du ju fått en liten to-do-lista, det är vi väldigt glada för. Kan du bara hem och liksom att göra lista helt enkelt, att göra vecka, vad är det, 44? Men du, Lars Brintesson, om du har fått den listan, om du tänker på mig, på alla och som sitter här, vad ska vi göra för att vi faktiskt ska nå Agenda 2030-målen? Vad skulle du vilja att vi i samhället gör? Det ska jag tacka för alla goda idéer och de frågor vi har fått också. Jag tror för det första att det är jätteviktigt att vi nu själva är uthålliga. Nu finns det 17 stycken tydliga mål och det är ganska intressant att se i olika sammanhang hur de faktiskt får genomslag. Nu är det 17 mål. Vi måste vara uthålliga. Vi har några år på oss, men vi måste börja omedelbart. Och det handlar om samspelet mellan ekonomisk, ekologisk, social och miljömässig hållbarhet. Det är jätteviktigt att vi känner ett delägarskap kring detta. Det är inte bara regeringen eller bara kommunen eller bara myndigheten eller bara civilsamhällesorganisationen eller företaget. Det är vi tillsammans. Samhället är vi tillsammans. Delägarskapet kring agendan är så väldigt tydligt betonat. Och därför är ju partnerskapsidén som det avslutande målet hela grejen i att bli framgångsrika i detta. Utveckla partnerskap mellan kommuner och civilsamhället, statliga myndigheter och civilsamhället, företag och ideella organisationer och mycket annat. Där ligger mycket av lösningen och ha fokuset på de här målen. Så delägarskapet är viktigt. Jag håller också med det som bland annat Johan sa om att vi måste ha mycket mer tillit. Ibland så blir vi klåfingriga hur saker ska genomföras. Vi får också ibland höra frågan om hur ska vi bära oss åt här. Fokusera på målen. Vägen dit kan vara annorlunda. Det kan vara olika. Man måste utgå från att det finns olika förutsättningar. Men fokusera på målet och vilka saker som måste lösas. Ibland kommer man på en jättebra idé som undrar vad ska man ha det här till. Problemen utgår från dem och sök lösningar på dem som du var inne på tidigare. Tycker jag är väldigt viktigt också. Tilliten är en väldigt viktig del av detta också. Det får avsluta den här seminariet. Tack så mycket för att ni kom hit. Per Lars Hans från Rangsell, Lars Brintesson från Finansdepartementet, Caroline Wigren från Lunds universitet och Johan Hassel från Global Utmaning. Ge dem en stor varm applåd. Tack så mycket. Tack så mycket Caroline. Tack så mycket Lasse. Tack så mycket Per. Och vill ni ha de här målen så finns... Så finns de här i den händelse att ni inte kan dem utan till redan. Jag lägger dem här nedanför. Jättefint. Tack så mycket. Och med det så sätter vi faktiskt punkt för den här konferensen. Nu så för 2016. Varmt välkomna tillbaka 2017 och ha en trevlig kväll.